Okej, då börjar vi spela Äventyrsspel Flux första dagen. Vi har läst igenom kapitel 1 och nu blir det morgon den första dagen. Alla spelare slår sina tärningar och antalet lika berättar hur långt man får gå. Så blått får gå bara ett steg för det var inga lika. Oj, gul får gå 3 steg, de andra får gå 1 steg. Man får inte gå igenom de här heldragna, alltså trädlinjerna eller kullarna eller sådär. Nu ska vi se. Det här är gul, säger vi. 1, 2, 3 steg. Men de här går bara ett steg var. De går tillsammans. Nu har morgonen gått. Då blir det mitt på dagen. Man drar tillsammans ett kort. För de här som står på fälten på samma ruta drar ett kort tillsammans. Här. Och här i kullarna så drar hon ett kort själv. Det händer två olika saker. Man väljer själva i vilken ordning det här ska genomföras. Vi börjar med att titta på arg bonde. En arg bonde anklagar dig för att ha stulit svamp från hans mark. Du ger honom en fluxkristall. Och då får spelarna välja vem av äventyrarna ska göra det här. Och jag gör det. Jag slänger bort en fluxkristall så blir bonden gladare. Och sen kommer vi till drakorm. Här ser vi den här gruppsymbolen. Det betyder att hade det varit flera spelare på rutan här, till exempel de här två, så väljer man vem som börjar slåss. Misslyckas första så får nästa fortsätta och nästa tills alla har misslyckats eller någon har vunnit över drakormen och drivit bort den. Här ska vi ta och läsa lite regler för strid så vi återkommer och tar det i en ny video. Vi ses där!